Programmet presenteras av den nya Rogue drivern från Callaway. Äntligen måndag! Tea Party är här. Vi ska prata laggolf efter International Crown och allt. Vi har två professionella spelare i studion så vi ska prata lite om. Hur de tränar och hur de ser på sin karriär. Mycket spännande. Men vi börjar med den som var proffs för ett par år sedan bara. Jenny Hagman, välkommen hit. Bara ett par år sedan. <laughs> ja, <laughs> ja. Jag insåg precis att det är 20 år sedan jag tog examen från college. Oj. Det, det, är liksom, det betyder att jag är äldre än vad jag tror. Jenny, jag har, det, det är så kul att ha aktiva spelare och ha dig som gäst samtidigt. Så ja. Du får bara se det som en komplimang ja. att du är här. Men du, jag tänkte proffs säger man kanske för alltid? Ja, men det, jo, men det ska jag nog säga. Det är som president i USA, ja. att man är alltid Exakt. Nu satsar jag på seniortouren. Det är ju från 50. Ja. Det är bara fem år kvar. Då okay. kanske man blir liksom aktiv proffs igen. Men ska, på riktigt, se. ska du spela? Det lite sådär. Är du sugen? Ja, lite sugen. Vi har haft någon spelare som säger att man är konstant golfskadad. Ja. Det, det är så? Ja. ja men det, för mig har det varit, varit så att jag har verkligen legat i läge ganska länge. Mm. Speciellt efter att jag slutade aktivt. Då ville jag knappt hålla en jobbar ett tag. Speciellt när man jobbar med träning. Men nu när jag har börjat med mental träning så himla aktivt, ja. då är man ju sugen på att liksom gå in och testa igen. Ja, för att man blir en bättre coach blir bättre, av det. Ja, mm. exakt, och så blir det ju bättre med åren bara, ja. när det gäller golf egentligen. Ja, det kanske är så. På ett sätt i alla fall, ja, ett, när det gäller där. det mentala. Ja, det är bra. Och My välkommen hit! Mm, tack så jättemycket. Och du gör ditt första proffsår. Mm. Yes. Hur känns det? Väldigt bra. Ja. Eh, extremt kul att vara ute på banan. Jag har, blivit, jag har gått på college i San Jose State som ligger vid San Francisco i fyra år. Och nu har jag blivit skola där, coachen tog hand om mig. Nu är jag äntligen redo att göra min egen grej av det. Mm. Man, det är lite mer ansvar från sin egen sida att vara ute och tävla. Ja. Väldigt kul. Och en annan som kommer från college in i proffslivet, Anton von Delius. Välkommen ja, hit. Tack så mycket, kul att vara här. Hur känns det att flytta hem till mamma och pappa? Jag måste väl säga att det har varit fantastiskt. <laughs> <laughs> det har varit en omställning, det har varit. men som allt annat så har jag sett det som en utmaning. och få starta igång proffskarriären och första säsongen. Det har varit jättekul. Så det är, det är bara att köra på, tycker jag. Men du, din USA-resa skiljer sig ju lite från, från Mys och som Jennys var, som ju college-golf. Hur, hur har din sett ut? Ja, eh, jag åkte faktiskt över till USA efter nian. Eh, på den tiden så höll jag på att satsa väldigt mycket på hockey eh, och spela golf på andra hand lite grann. Mm. Eh, och ja, jag var väldigt nyfiken på att hitta lite äventyr och, och göra något annat. Och det var någonting med USA som drog mig väldigt mycket. Um, så jag åkte över på high school för att spela hockey. Um, men sen valde jag även att spela golf på våren för vi hade tre, sms, eller tre terminer. Ja. Så vi var tvungna att hålla på med någonting varje termin. Ja. Uh, så det var väldigt idrottsfokuserat. Um, och det var, jag visste det inte då, men det var, det var ett av de absolut bästa eller besluten i mitt liv. Uh, tidigt i USA och blivit bli skolad in i en annan miljö och, och perspektiv. Men hur, hur skedde bytet från hockey till golf? Kommer du ihåg när du... Liksom, ah, men det blir det istället"? När var det? Jag tror... jag hade, När jag var jag 14-15 så var jag rätt så trött på golf. För jag var den enda som tränade hemma på klubben och jag hade ingen att resa med. på det sättet. Så att, och Å andra sidan spelade alla mina kompisar spelade hockey. Mm. Så det var rätt så naturligt att dra igång med, med hockeyn. Men sen när jag kom till USA och kom in i ett lag och, och fick spela och träna med, med lagkompisar och resa med dem, så fick jag upp liksom gnistan igen. Och Det var väl mest det som jag hade saknat, lite grann, att ha träningskompisar. helt enkelt. Mm. Sen jag tror det var en rätt så långsam process till att jag, jag bytte över, för jag älskar fortfarande hockey och, och, och tränar lite när jag kan. Um, men uh, det var någonting som, som gjorde att det blev golf till slut. Det är svårt att säga. Ja, det var en, mer en process än ja, att precis, det var... Ja, precis. My, när man väljer college, vad är viktigast? Att de har ett bra amerikanskt fotbollslag eller att de har industridesign? <laughs> jag valde ju min helt klart på industridesign. <laughs> ja, ja, ja. <laughs> ja, Men det är väldigt viktigt att man ska plugga någonting man gillar. Mm. Annars är inte college kul. Det kanske du kan hålla med om? Ja, absolut. Det handlar ju väldigt mycket om studier. Ja. Jag skulle säga att det är hälften hälften. När jag valde var det hälften hälften. Jag, jag gjorde min rankinglista på alla college i USA. Tog de som hade industridesign ja. och plockade dem och sen lyckades jag komma till min toppskola. Men var det problem med rekryteringsprocessen att det var andra som ville ha dig som inte hade vad du ville plugga? Jag var inte jätteduktig när jag åkte. Mm. Alltså. <laughs> Ta inte ner nej, dig, nej, men, nej, men jag hade aldrig tänkt på att jag skulle bli professionell golfare nej. när jag åkte till college. Ah, okay. Jag gjorde college för att jag skulle få en utbildning och spela golf. Mm. Men... Ja, sen spelade jag golf liksom fick mycket mer träning. Jag lärde mig slå 70-meterslagen. Mm. Väldigt viktiga i golf. Jag <laughs> sänkte min snitsko ganska mycket. Och så, för jag var aldrig intressant för landslaget innan alltså collegetiden egentligen. Nej. Eh, lite intressant kanske mitt sista år av 18, sista gymnasieåret. Och sen eh, lyckades jag komma med landslaget då, efter college. Mm. Mm. Precis, och det var ett en broms där ja. 2017, så att någonting blev det ju. Ja, någonting blev det. Många av de som spelade i landslaget då de har ju, är ju skolade i landslaget sedan de är 13 år. Ja. Uh, men för mig var det någonting nytt. När jag hade gått till college uh, och liksom blivit skolad därifrån så valde jag sen att ta steget som professionell golfare. Skulle ni säga att ni är late bloomers? Absolut. Ja. Mm. Hur är det att vara lite blomma? Tror du det kan vara bra igen eller du som coachas som... ja, absolut. Jag tror att jag pratade med senast i går med en annan tränare på det här att de flesta som nu kan man inte dra alla över en kamp, men de flesta som jag känner och till som är Väldigt upptjäts som unga, alltså som väldigt små. Det är väldigt få som håller hela vägen, så börjar man lite senare och blir en lite blomma, så har man oftast mer energi. Det är också, också oftast självvalt, mm. alltså den riktning man väljer. Så att det inte är någon annan som har valt riktningen åt den till exempel föräldrar eller kanske någon tränare eller så. Så jag tror att det kan vara en, en nyckel då till att late bloomers oftast kan till och med bli ännu bättre. Det, det är lite reverse för Anton här, men Foppa och Sundin är sådana exempel man brukar säga att de spelar på mycket idrotter innan mm. de valde hocken för att och, Precis, och det är så viktigt att prata med samma tränare då om en, en landslagstränare som berättade för oss att hon hade en spelare som när den här spelaren var tio år så var hon liksom super, hade hon verkligen ingen bollkänsla. Och det är liksom, det är bara, hon kunde knappt fånga bollen. Liksom. Nu var det handboll. Mm. Men hon var alltid i tid. Hon hade superbra attityd. Hon tyckte det var superkul. Men hon hade liksom ingen koll på någonting. Nej. Och sen bara. Men hon fortsatte vara där. Hon tyckte det var superkul. Och det var hon som hamnade i landslaget sen. Ja. Mm. Så att Det är så viktigt att man inte sålar bort för tidigt när det gäller elit, eller elitsatsningar. Mm. Ja. Utan det kan gömma sig så mycket talang ja. inom eh, den man minst kan ana. Mm. Jag, jag tror ju golf som sport i sig är Alltså en väldigt late-blooming sport. Mm. Alltså det tar ju väldigt, väldigt lång tid att utveckla sig själv till en, mm. till en kompetent golfare. Mm. Ja. Man ser på snitt, jag tror det snittet på pga toren man får inte kortet eller börjar tjäna pengar förrän jag tror det är 32-33 års ålder mm. i snitt. Och många har ju redan slutat då. Ja, precis. Mm. Ja, exakt. Mm. Så att det... Men hur känner, för ni är ju inte ens 25 va? Är ni 24. 24, 24. 24 Men jag bara tänker på att nu var en Hur känns det med de här som kommer upp och så spelar Ryder Cup när de är 22? Och sådär? och koreansk och sånt där. Alltså, vi, vi har ju en annan modell i Sverige. Men ja. mm. hur, hur känner ni inför sånt? Var, uh... det, jag tycker, det jag tycker är bra med Sverige med vår tanke kring satsningar. Vi i Sverige vill ju bli mogna människor först, studier är väldigt viktiga i Sverige. Ja. Tittar man på Korea eller folk i USA till exempel, de satsar väldigt tidigt, missar skolan, kommer tillbaka senare i livet. De, om de slutar sin sport senare i livet, då måste de komma tillbaka till skolan. Ja. Så liksom göra, börja om. Mm. Så jag gillar det i Sverige, att vi tänker på det här med mognad. Och för att vara golfare måste man vara ganska mogen. Sen, sen också de som gör college är ju mogna för att ni måste ju ha koll på väldigt många saker innan mm. man kan ta det steget. Ja, absolut. Mm. Ja. Varför slår du så långt Anton? Hur långt slår Oj, du? Vad, eh, jag, jag tror inte jag har några nummer i huvudet, men jag tror att jag, jag snittar nog över 300 meter mm. eh, med driven. Ja. Eh, jag tror jag har fått mycket från hockeyn. En, Ganska skolad golfsvingsteknik, men eh, mycket från hockeyn. Mycket styrka, explosivitet och flexibilitet. Mm. Ehm, och det är, det är mycket av den kraften som jag har lagt på min golfutveckling. Att skapa en atletisk förmåga. Ehm, för hade jag inte haft alla, jag har inte haft liksom den <tämmer> tävlingsrutinen som kanske många andra i min ålder har haft. Ehm, så att, då har jag försökt att utveckla några av mina andra styrkor. Mm. Som att vara atletisk, slå långt, ja. det är också väldigt skadeförebyggande. Ja. Så att det är bara att tämja den. Men, men du, då måste du som My här ha mycket 70-meterslag, eller hur? Ja, <laughs> du på dem också? Jag <laughs> börjar bli bättre på dem också. Ja, ja. De är viktiga. Ja, ja jätteviktiga. Ja du vann ju här första proffsåret på SGT i ja. Norge. Ja, riktigt kul var det. Ja. Det, var ju, det var en av de första tävlingarna på året som spelades i Norge. Mm. Väldigt kul att komma tillbaka till Sverige. Och det är någonting jag har drömt sedan jag var liten. Att stå där och hålla pokalen. Ja. Så att alla människor har ju sina egna mål med allting. Men väldigt kul för mig. Jag gillar att Ta med mig någonting hem. <laughs> ja, <laughs> ja, vem gör inte det? Nej, gör inte det. Ja. Så, eh, nej, jättekul. Men hur ser ni inför nästa år? Var, var, var är ni i er, er karriär tycker ni? Nu Nu har ni ju testat på ett år här på Svenska touren, mestadels. Mm. Uh, ja, <clears throat> ja alltså, som, som, som min karriär och den vad ska jag säga, övergångsperioden som jag har haft nu Uh, det, det har varit mycket att skapa en infrastruktur runt mitt satsande. Ja. Uh, man kommer tillbaka efter rätt så långt uppehåll i Sverige och skaffat mig både tränare, -tränare och mental tränare. Och just skapa den här infrastrukturen runt om mig själv. Uh, så att det här första året har varit en, st en stor läroperiod. Mm. Uh, och, och nu har jag en mer hållbar grund att stå på tycker jag. Där det är lättare att göra en, en fullblodad satsning där man verkligen kan fokusera på, på rätt saker och bara fokusera på sin utveckling. Hur ser du det med säger första året? Vad ser du nu 2019? Vad ska hända nu? Det känns din... ju ganska skönt att så <laughs> ja, bara ha out. den här. My har vunnit <laughs> ja, ja. ja, ja. Jo men det känns, det, det känns bra att komma in för nästa år. då. Så första året handlar inte bara om att spela som golfare, det handlar om att skaffa ett eget företag till exempel. Ja. Mm. Men måste ha ett eget företag så att det går runt på något sätt. Första proffsåret är det till och med jag som beställer alla mina flygbiljetter och fixar allt resan. Ja. Någonting man på college inte tänker på. Ja. Men, så första året tror jag är alltid lite nytt för nästan alla om man inte har någon som bara gör allting åt en. Mm. Så nästa år siktar jag på LIT-kvalet nu, nu i november. Och sen andra kvalet i december. Men förhoppningsvis spelar vi på nästa år. Det vore kul. Precis. Jag säger som Linnea Ström. Ta kvalet först så ser vi sen. <laughs> det, det, tycker Och jag det gick är bra, ju bra så... för henne. Ja, men det gick... precis. Det gick jättebra. <laughs> Vart ska kvalet spelas? Marocko i ah, just det? Ja Okej. Okay. Lite skön värme där. Mm. Ja, men det är jättebra. Gud, de är mycket. Gud eh, Kent frågar här. Han, han är custom fitter vet jag, som är trogen tittare. Han frågar... Eh, Får man hjälp med utrustning hemma eller där borta när man är college-spelare? Hur går det till? Golfutrustningen? Alltså, många gånger det handlar det på, ja, på vilka skolor man hamnar på. Mm, vilka eh, spelare man är i laget. Och, ja, mm. spelare. Jag, jag vet att Wagner, den skolan som jag gick, var en väldigt liten skola med lite pengar som gick till golf, golflaget. Ja. Så vi hade inte alls mycket hjälp med klubbor. Jag vet att ett år så hotade jag min coach att göra en transfer och då fick jag ett nytt sätt klubb. <laughs> ja, okay. ja, det ja. är inte så, populär Nej, det är inte så populärt det göra Ja, jag men det funkade. Ja. Ja. Jo, jag, skulle säga att jag gillar att spela med mina klubbor, Pink som jag spelar med hemma, hemma, och då sa jag det till coachen jag behöver nog nya efter, ja, efter andra året så behövde jag nya. Mm. Så, ja, då gjorde jag custom fitting hemma. Gick till coachen och sa här är mitt recept. Okej, okay, så då, då kom man med sina spex och så fick ja. man. Ja. Okay. Men man måste ju också vara på något sätt topp tre i laget, kanske topp fyra ja. för att göra det. Det är svårt att komma som sjunde, åttonde spelare i laget och komma och kräva. Okay. För det är ja. ju bara topp fem som får spela i ja. tävlingarna du får spela med dina utslitna 5,88 -kör så, så får en säsong till. Vi ska ta, titta till lite tourgolf under, som har varit under helgen. Vi börjar på den riktigt trevliga tävlingen Alfred Dunhill Link's Championship. där Det faktiskt det var hotande vindar, så alltså, man hade kanonstart på söndagen. Eh, vilket var lite häftigt. Inte just den här kanonen, <laughs> men, eh, men de, de har med haft den här på någon shotgun start när jag googlade på det. Så det, det är häftigt. Det måste ju men, låta en del. Railgun eller? Men eh, hur känns det med kanonstart när man ska avgöra en Europa-tv-tävling? Dålig koll på leaderboarden, måste jag säga. Mm. Ja, det blir en annan situation plötsligt. Mm. Jag vet inte riktigt hur de löste det. Exakt. Hur som helst så var det ju då danske Lukas Bjerregaard som vann till slut före Ryder Cup-spelaren Tyrrell Hatton och Tommy Fleetwood, som ju spelar bra trots att Tyrrell Hatton berättade att han hade vaknat bredvid toa stolen i måndag så Det är ändå bra. Och var nästan Vinna tävlingen. Ja, och speci <laughs> speciellt efter Ryder Cup. Ja. Ja. Ja, det måste, måste vara helt tömd. Ja, mm -hmm. verkligen. Här har vi det här att ta med sig någonting hem i. Mm. Han, är Han är ju varit ganska glad. Ja. Ja, men Väldigt snyggt ja, men snygg pokal. Men, men, men Jenny, du har sagt i programmet innan att det är bra om man kan använda den. Är ja, den precis. inte lite stor som fruktskålen? Nej, men jag skulle tänka mig ett bål. Vet, ja, när man ska ha bjudningar hemma. Hur ofta har du bål hemma, Jenny? <laughs> jo, men du vet, jag bor ju i ett sån stort mansion. Det är viktigt att ja, det är bra. Ja, men Kul, hans andra seger på touren. Eh, vi kan titta på resultattavlan. Bäste svensk... Peter Hansson delar tionde plats, sjuttonde året i rad. Han firar sin födelsedag på den här tävlingen. Grattis i efterskott Peter. Och Marcus Kinhult topp 20. Har du någon Nej du flyttar för tidigt och du är lite äldre än honom. Jag tänkte Kinhult, han var ju bara tio år när du flyttade på säga. Ja men jag och Marcus ändå växte upp rätt, relativt nära varandra. Ja, tänkte och Toreby ligger en, en halvtimme ifrån varandra. Ja. Så vi spelade rätt så mycket junior -tävlingar tillsammans. Är ja, med juniortävlingar. Ja. Ja. Jag var rätt så storvuxen och Marcus gick hit på mig. ungefär. <laughs> ja. Men det var många gånger han slog mig trots det. Ja. Nej, så lite grann känner jag, känner jag Marcus. Ja, Vad okay, okay. mm. ja, roligt. Mm. Nej, han, han är ju där uppe nu och nosar. Hela tiden. Han är väldigt mm. duktig. Ja. Mm. Jättekul eh, Häftigt. Och sen så går vi vidare till tredje upplagan av International Crown. Som... Nu Äntligen! De har varit favoriter varje år men vanns av Sydkorea. Eh, och det är ett format där det är fyra stycken eh, toppspelare, topp professionella spelare som representerar sitt land. Eh, alltså ett superhärligt format! Ja. Vad, vad tycker ni om den här tävlingen? Superbra! Ja. Det är väldigt ja. prestigefullt att få vara en av fyra spelarna. Ja. Och väldigt kul format eftersom att Sverige tävlar ju som Sverige. Mm. Ja. Fyra stycken och inte bara två. Och det var då Anna Nordqvist, Pernilla Lindberg, Madeleine Sagström och Carro Hedvall. för Jenny. Nej men jag tycker apropå college då till vuxenlivet eller till proffslivet så är det ju så att på college spelar man ju i lag. Man spelar individuellt men det är alltid en lagscore. Ja. Och det kommer vara, det saknar man ju väldigt mycket tyckte jag i alla fall när man blir proffs. Då är det ju väldigt mycket ensam. Så att, att ha mer lag Tävlingar inom proffstoren skulle vara fantastiskt för glädjen i sporten. Det blir så lätt att det blir väldigt kravfyllt, och då kan ju glädjen försvinna. Så om man skulle varva det och ha flera såna här tävlingar skulle det vara toppen. Det är väldigt kul också att se ja, koreanerna tävla tillsammans. Mm. De är ju väldigt mycket individuella. Ja, ja. ja, vad jag förstår har inte de alls den här traditionen som vi har på landslagsnivå. Det är ju singelspel och mm. slå bollar i, på range. <laughs> det är deras liv. Så att, eh, alltså jag satt och tittade på det här i söndags morse bara för att se hur, hur firar de. Det var ju rätt så low key, men det var ändå, <laughs> eh, det var ändå kul. Ingie Chun som slog Anna Nordqvist, hon, som tar selfien här på bilden, hon rusade direkt efter att, sista putten med Anna tillbaka och var på 17.10 för att följa eh, Ike Kim då, som man, tävlar om den sista halva poängen för att säkra. Ja, så att det var fun. rätt kul att se ändå. De blir ju mycket mer blir mycket mer älskvärda i lag, mm. som du säger. Det borde mm. vara... Mm. Det blir ju mer... Alla, de flesta, eftersom vi människor, tycker oftast om att göra saker tillsammans också. Mm. Så det tror jag är toppen. För sporten också, det är roligt ja. att titta på. Ja, Men är det inte lättare att heja på Korea än på Sung Park? Park? Verkligen. Mm. Jo, ja, precis. Ja. Mm. Man får en annan personlighet till dem också ja. när man ser dem i, ja, men i den här personligheten. Det är ja, ja, De ser ju att du var riktigt bra kompisar. Ja. Mm. Ja. Men det öppnar ju upp liksom om man går tillbaka på hemmaplan då, och pratar om ett lag som Sverige. Mm. Det öppnar ju och breddar ju sportens exponering så mycket ja. mer. Ja. Att, jag menar, under OS eller när det är, så folk som när kan ju sätta sig och kolla på curling och heja på Sverige som mm. det är någon morgondag. Mm. Det kan ju ske samma sak inom golfen. då. Mm. Eh, som man kanske vanligtvis inte har någon aning om vilka spelarna är. Ja, Sten Stenson är ju vår slatan i golfen. Som Anna Nordqvist får jag alldeles för lite uppmärksamhet ja, till exempel. Mm -hmm. eh, men i, om Sverige, mer som, som i det här... Mm. Och den Gärna här. mixade tävlingar, tycker jag. också. Ja. Mm. Mer, eller? Ja, det hade ju varit Tänk vad kul att få spela ihop med kille och tjej. Mm. Så jag borde ju i OS vara. Ja. Det är som tanke Ja, mm. mixade tävlingar det tror jag skulle vara ja. superkul. Också. Är det inte något OS nu, förresten? Mm, jo, precis. Ja. Men tävla, för det var Amanda Linnér som, som tävlade för Sverige, eller vem var det? Jo... Oj, det där borde jag kunna. Ja, nej, men det behöver du inte kunna. Mm. <laughs> men, ja, men, men, men det är singelspel, de ja. va? Eh, ja. ja. Nej, det, de sitter, jag tror att det är Mix. Det är Mix, ja. ja. Linnea Ström har ju spelat den med Kinult, mm. ja. de Var Marcus det inte var Markus Kinult som de... skulle hålla i flaggan, tror jag. Stod inte det i? Alltså. Förra den gången, va? Den här. Nej, han ja. inte det han nu. Nej, det här är amatörer, va? Gången. Just ja. det, sorry. För de gjorde vi väldigt det. bra. Ja. Ja. Det var ju kul. Nej, men jag bara menar, det är som är poängen då är att de borde jag som ungdoms-OS. Mm. Alltså ja. i vuxen-OS. Eller vad heter det? <laughs> Vuxen-OS. <laughs> som i... Ja, exakt. Ja. Det är så jag tycker det är rätt kul med den här tävlingen, i och med att det är bara åtta lag. Mm. Men det är ja, inte det. Är åtta fasta lag som Solheim Cup eller Presence Cup eller det här. Utan <laughs> det är topprankade eh, top eh, damerna. Eh, ja. Mm. Eller då. ja, för Sverige var ju inte med i andra upplagan, var med första. Mm. den som Spanien vann. Så att, mm. Men hur funkar det? då? Alltså, är det ett snitt på hela laget? eller hur? Ja, det är deras kombinerade, fyra kombinerade världsrankingpoäng. Mm. Så jag tror Sverige tog Kinas plats i år. De var med förra gången. Mm. Så det är ju rätt kul. att Nu är det väl inte så stor mm. eh, variation i lagen, men det blir ju ändå lite grann. Mm. Så skulle man gå på så skulle det vara Korea 1, 2, 3 och sen kommer USA. <laughs> <laughs> men, men skulle vi om det var en sån här tävling, alla älskar ju den här tävlingen, mm. så det borde ju finnas en här tävling också. Mm. Eh, istället för President's Cup mm. förslagsvis. Men, men eh, skulle Sverige komma med då, tro? Vi har ju två topp 20 va? de är fortfarande. Mm. Men sen, och så Björk. Mm. Lingmerth. Äh... Ja, Lingmert Lingmert, ja, vi skulle komma med, va? Kan inte tänka mig att vi inte skulle komma med. Som vi skulle topplott, vara nära eller... i alla fall. Ja. Ja. Jag menar, ja. eftersom, jag menar, det är så många amerikaner som är med där uppe. Ja. Och och de kan ju bara vara fyra. De kan bara vara fyra. Mm. Mm. Och så England. Australien har säkert... Fast det börjar bli svagt där efter Jason Day och Leishman. Mm. Ja, den här matten kan vi inte göra på håll. Nej det är precis. Men, men, men ändå. Till nästa gång. Ja. Ja, men, superhärligt format. Vi ska titta lite här hemma-fansen också. För att det var ju hemma i Korea som tävlingen avgjordes. Och eh, det var ju lite häftigt att se att... Eh, det var ju jätteengagemang. Hur mycket press tror du det var på just i Korea för ja. koreanskarna Jenny? Ja. Jättestor press såklart. Mm. Um, så att, då gäller det gäller det det att kunna prestera lika bra när det är under press på hemmaarenan. De är säkert extra glada att de verkligen kunde hålla måttet ja. under den. Typen av tävling, absolut. Ja. Mm. Du, en annan fråga. för Du nämnde att det är en individuell sport, man tävlar ändå i lag. Kan man träna laget mentalt i en sån här sammanhang? Ja, ja, absolut. Hur gör man det? Men, men jag tror nog i och för sig att, att träna mentalt... för när, när man jobbar med lag så tränar man ju oftast dem individuellt också för alla har så personliga saker <laughs> att ja. jobba med. Ja. Så att säga. Men som lag kan det vara andra saker som till exempel eh, vad ska målet vara för mm. alltihopa som handlar om att inte ge upp. Och att eh, till exempel våga ha inre, inre framgångsmål som till exempel att eh, glädjen ska få styra. eller Sådana ja. typ av gemensamma mål är väl jättebra att jobba med tillsammans. så att Man liksom vet vad det, gemensamma mål. Man det kan ju också ha ett skårmål såklart. Ja. Vi ska slå förra årets resultat eller någonting sånt Så att man har både och. Det, det. Jag tror att man jobbar både och. Men lagmässigt absolut också. Mm. Mm. Har du sett den här Ryder Cup filmen? De tydligen har fått se Europa laget. Nej. Ah, okej. Okay. Har ni sett den? Nej, det har inte. Ingen den. Vi, vilken hade sett den? De man klippte ihop en film med gamla Ryder Cup legendarer Ja. hade Korea gjort det. Nej, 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 <laughs> nej. Alltså E Ryder Cup Every ja, okay. Pace Då fattar jag. Okay. Ja, ja. klippte ihop med <laughs> äh, legendarer och eh, det var ju någon känd regissör som hade gjort den och så. Ja. Tårdripande. Ola Farbal började gråta om han tänkte på ja, och, sådär. och Det var ja, en sån här peppfilm inför, så släppte de den efteråt. Och för, alltså jag, tror jag tänker du, Europa -laget i Ryder Cup, att de hade den det här. betyder mer för dem och de är bra ja. på att kommunicera det till laget. Mm. Det var ju jättetydligt vilken glädje de hade med mm. sig, Ryder cup mm. jämfört med <laughs> amerikanerna. Ja. Uh, ja. Liksom, och uh, Man ska aldrig förringa den typen av mål för Nej. att kunna prestera. Ibland kan det vara lite lätt att hamna i resultat som ett mål. Ja, och Då blir det så lätt krav och så hamnar man liksom... Åh oh nej, tänk om det inte blir så här. Och så tappar man nuet och mm. får svårt att prestera där man är just nu. är mm. på landslagsnivå, och Fredrik Wetterstrand är ju duktig på sådana saker. och sånt. Vad hade ni där inför för EM 2017? Vad, vad pratar ni om då, rent mentalt? Ja, alltså väldigt mycket bara glädje på golfbanan. Um. Egentligen inte störa sig så mycket. Man spelar ju matchformat matchformat eh, på EM. Så man spelar, mm. Vi spelar till exempel mot Spanien och vi spelar mot England. Så um, Bara glädjen att spela golf. Eh, man spelar också i lag, så det är inte alltid man spelar singlar. Mm. Så kanske liksom försöka göra det bästa i situationen. Och I Landslaget pratar man också väldigt mycket om att man spelar i lag, så ska man aldrig lämna någon. Eh, tänk att man har, om vi spelar i lag, mm. jag slår ett dåligt slag och du är redan på väg mot green. Ja. Hej ja, okay. <laughs> Så man ska aldrig lämna någon genom ryggen. Och det är ett väldigt mentalt rätt tänk, att man ska alltid vara där. Tänk om någon har en chip och min lagkompis plockar upp putten direkt. Kanske inte, för om den här människan ser då att den andra förväntar sig en kort putt ja. Ja exakt. Det är, så de är väldigt ja. duktiga på mentaltänk där, mm, mm. Och beteende, men intressant, du det där skulle man, man skulle rita och berätta med USA kontra Europa nu från förra ja, helgen ja, där det ja. din, amerikanerna ja. går ju garanterat bara den ja. Ja, ja, ja ryggen oh, ja. Och jag blev förvånad förvånad att, att de var så dåliga på det alltså, jag blev förvånad mm. att de hade den där ja, de brukar ju ändå vara rätt bra på det där tycker jag. Ja. i jag tycker vanliga fall, eller vad tycker ni? Ja, jag tycker liksom det här det... var en av de tydligaste ja. på, på några år, nu har inte jag mm. följt Jättemånga Ryder Cup, Nej. men de man har sett så var det här den absolut tydligaste. Där de verkligen hade lagsplittring. Ja, det fanns det ingen spelglädje eller något sånt där. Nej. De har ju problem alltså just att de säger att... det är ke Rent kemimässigt, bästa Ryder Cup någonsin, och så, ja. alltså De lever ju i någon slags förnekelse. Ja. Ja. Men de har väl sagt att de har det bästa laget. Mm. Eller de hade, ja. det här ja. Ja. Um, Men de måste ju också kunna göra nånting åt det. Mm. Bara för att man har bäst lag på pappret behöver inte det betyda att Nej. man spelar bäst. Nej Och attityden där, Inom den mentala träningen så brukar man ju träna saker i en viss ordning. Det är först avspänningsträning, självbildsträning, mm. målbildsträning, sen kommer att attitydträning. Ja. Man, alla vet att attity, man brukar säga att attityd always wins over ability. Ja. Och just i sådana där lägen så är det så tydligt liksom att attityden är det som eh, skiljer. Det var ju det som var det tydliga ja. framgångsfaktorn tror jag i det europeiska laget kontra deras Eh, motsatta faktor att de förlorade. Mm. <laughs> att de inte lyckades få till det. Mm. Ja eh, precis. Mm. Eh, jag bara tittade här lite. Kul att ni är med oss i flödet. Eh, Amanda Linnér, Ludvig e e e e e Eriksson säger Göran Söderqvist. Press på landslaget. Så fick vi rätt på det på ungdoms-OS. Och David kommenterar här att koreanskan ler i bild det är väl ändå en överdrift. Jag tyckte ändå de ser ganska glada ut David. Det är bra. Vi går vidare till pga toren nu då. Och Kevin Tway vann efter birdie på alla tre särspelshålen. Då, då har man ju ändå gjort vad man ska. Vann Safeway Open. pga torens nästa säsong har redan börjat. Nu de vann han den här vintunnan då. Ehm, vad tycker ni om den trofén då Jenny? Det på användningsområdet. Jag tror det är vin i? Det är jättebra. Ja, men jag bara tänker det vin det Tror ni det är en trofé eller tror ni det är vin i? Det måste vara ganska tung, tänker jag. Nej, det är inte vin. Nej, det är inte, jag inte nej. Men hade det varit ett bättre pris om det var lite näppa vin i? Ja, absolut. <laughs> ja. Det beror på vilket näpa bra. Ja. Du... Den ser ju rätt tung ut faktiskt. Ja, men det gör ja. ju det. Han har stora armar ja. också. Ja, han Exakt. Det om det är vin i. Men han är ju från den här Jupiter-maffian, Kevin mm. Tway, så han tränar väl också på den här? Ja, Joey D, träningscenter ja, där som alla ja, äh, håller på och lyfter. Mm. Ja, han, han, äh, första segern för honom och äh, ännu en i raden av äh, far och son som vunnit mm. på touren. Mm. Mm. Craig, och, äh, Craig Stadler, och Kevin Stadler, oh. Jay Hass, Bill Hass och Hur många har det Har du, hänt? Har du äh, någon koll på Tio gånger. Mm. Ja. Mm. Mm. Då ska jag säga att Golf Channel hade statistik på det och då hade de så här. <laughs> Old Tom Morris och eh, det, det var ju inte, det var inte direkt att Safeway Open och John Deere Classic och sånt fanns på den tiden. Men så var det i varje fall. Bra, dags för fridrop eller plikt. Där vår panel ska hissa eller dissa i olika golfföreteelser. Och eh, vi ska börja med en grej, för jag tycker det här är lite spännande när man har två proffs i studion. Tre, Jenny, man är alltid proffs. Mm. Eh, och det är eh, bunkra. För det har ju pratats ibland om att man ska ha kratta bunkrar och med varannan pigg och så. Rysning. Här är från 16:00 hålet på Cabot Cliffs, eh, där det var mycket så här stora stenar i bunkern. Mm. Och det förstör ju klubbor och det är omöjligt att slå. Men så kom jag på, jag vet inte hur reglerna brukar vara på toren om det är flyttbara, hindrande föremål eller om det är lösa naturföremål när ni spelar tävling. Stenar i bunkern. Men det får man ta bort. Egentligen är det en lokal regel, men så kommer jag på att oftast mm. är det nog den lokala regeln som gäller. Va? Mm. Du får vara väldigt försiktig, då för ofta kan det ju vara att du har en liten sån här sandboll som ja, ser ja, ut som en sten och så tar ja. man på den och så bara... Ja, och då är det kört. Ja. Oh. Ja. Det, blir kört. det är jobbigt. Här är ju då en professionell kontra amatör. För mig är det kört, för då är det slut <laughs> mentalt. <laughs> nej, men, äh, så vi, vi kan strunta det med stenar, men jag tänkte på... Det var därför jag la bild på den här bunkern, för att reagera på att de här, i den här röda hallen, så hade de så mycket stora stenar. Men min fråga är egentligen, stökiga bunkrar? Du är en klant som har slagit dig i hindret, eller tycker ni proffs att, nej är jag bunker och vill jag kunna ha en chans ifrån? Är ni för eller emot stökiga bunkrar? Vi börjar med dig Jenny. Att man, ja, man kommer dit och så är det inte schysst liksom. Ja men jag tänker, att det, ja. säg den här krattan med varannan pigg man tar bort som Jack Nicholas ville testa ja. på någon av sina barn. Jag tycker att de ska vara schyssta. Ja. Om det finns bunkrar då ska de vara schyssta. Man, det, man är ändå i trubbel för att man är i hinder. Handkrattade bunkrar, tack! Plikt. plikt så. Mm. Inga stökiga bunkrar för Nej. dig. Anton? Plikt, tror ja. jag också. Det, det är USA här vet ja, det, Nej, precis. På, på Ryder Cup nu så hade de ju paddat bunkertaket alltså längst här uppe på ja. bunkrarna. Så att de inte skulle ja. plugga sig när de landade ner. Ja. Är Lite extremt kanske. Ja. Ja. Det är ändå ja. ett hinder. Mm. De hade ju också personliga krattare per bunker. Ja. Ja. Det är ganska fascinerande med Ryder Cup. Ja. Det, det var inte caddierna som krattade dem. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Det hade ju folk som stod där. Nej, så de kunde ju ta caddien och gå direkt till nästa ah. sal. Men det är ju bara ah. endast ah. Där ah. på. Men Anton, du lämnar en liten öppning där. För att, uh, jag tror jag är lite, lite mitt emellan. Ja. Alltså det, det, det behöver inte vara perfekt krattat. Eller sådär. Ja. Men, men du ska inte behöva ligga i ett gammalt fotspår. eller ja. något sånt där. Det, det behöver ändå vara... Ja, men då är det sådär. ju waste där. Ja. Jag ja. tänker, ja, jag precis tänker precis. bara att bunkrarna kan, kan, det kan ju ändå vara så att det blir... Lite orättvist i bunkern ibland. My, mm. ehm, vad säger du? Ja, alltså, säger helt klart. Ja. Inga stökiga bunkrar, tack. Jag håller med om det. <laughs> mm. det är bra. Ehm, här ska ni få se en vintage bild på den gamla spelaren Bob Estes. Varför visar jag den då? Jo, rent stilmässigt är det inte lite tråkigt att det inte finns några, några glasögon på toren längre? Alla opererar eller har linser. Vad säger ni om visor plus brillastilen som Bob rockar här? Är den fri eller plikt? <laughs> Fridropp, helt klart. Ja. ja, men Det finns några. På lätt access och LET finns det många som spelar tjejer. Tjejer är vanligare, visst är det det? Ja, jag har sett eh, Johanna Björk till exempel. Svenska, ja. spelar väldigt mycket glasögon. Jag tycker det är mm. ja, bra. Mm. Det är snyggt! Ser ja, det ut. Ah, det det. Mm. Ja, bra. Friidrott. Anton? <laughs> Nej, jag får säga plikt på <laughs> <laughs> ja, det är bra. Man har ändå sponsorer att vara ansvarsfull mot. <laughs> <laughs> ja, det, det Jenny, vad tycker ja. du då? Nej, men jag tycker att det är snyggt. Jag undrar bara om hur de sitter kvar. Liksom. Ja. Det är, regn är ju jobbigt. Ja exakt. ja, exakt. Så det är mer det här praktiska. Men det är ju, jag tycker det är väldigt snyggt med glasögon också. Ja. Nej, jag tror det är det som har gjort att de ja, men exakt. Här. det har för mycket De ja. ska tävla 47 veckor om året och ja, många av dem säger är det ja. lite fukt. Mm. Eh, vi pratar ofta om utvecklingen mot det här med funktionella golfmodet. Och eh, kommandosoldat Bjerregaard, <gård> landsteg. På St Andrews igår. Och vad säger ni om kläderna? Är det fridropp eller plikt? Du börjar med Anton den här gången. Nej, det där tycker jag är rätt så schysst faktiskt. Ja. Ehm, vad var det? Fridropp va? Ja. My, ja, då? Man ser ju att han är sponsrad. Ja, det gör man. De det man inte vara Ja. Ja, Helt okej. Okay. Det ser kallt ut, så helt okej. Okay. Ja. Han ja. ser lite redo ut, liksom, som en agent. Han ser ja. <laughs> alltså farlig ut. Det var kanske bara jag som tyckte det här var roligt. Men jag, tillbort, ja. eh, jag, jag täckte golfklubban med en pratbubbla. För att jag, tar man bort golfklubban så ser han ut som en slags SWAT-team. Ja, de men Det här är bättre. De, det här med aktivt, så här skottsäkra västar och sånt ja. här, Det ja. här var jag ändå bättre. Kan jag hålla med. Ja. Bra, Vi ska gå vidare i programmet till Witb. Vi brukar ha en whitb, alltså what's in the bag. Fast jag tänkte nu med Anton och My här så ska vi utveckla den till what's in the bag fuck istället. Alltså, vad har ett proffs i bagen? Ni, för ni har ju säkert massa gran och snören och speglar och tursaker och skit, jag vet inte. <laughs> men, men som kanske inte vi har. Och sånt, mm. sånt gillar de här tittarna mm. som finns i flödet och, och höra om. Eh, ska vi ta damerna först? My, vad har du för någonting? Jag tog med mig ska, ska vi se, där står den. Jag tog med mig Tudor. Här känner Just säkert det. många igen. Det är den med kulor fram. Ja, ja. den ja. har inte jag med. De är lätta de tappa bort. Ja. Eh, det är två silverkulor. Du har också den här i här. eller ja, hur? Jag tror de flesta proffs ja. har en sån i väggen. Den... Eh, ska bara vara lite tydlig då. Så man ställer den... Ska man putta ditåt så ställer man bollen här. Ja. Eh, två kulor. Man kan välja om den ska vara brett eller väldigt smalt. Om man tränar bollstart. Yeah. Så det är ju så många gånger man kan putta igenom den och utan att slå ner de här kulorna. Yeah. Wille kärnan brukar skryta om hundra i rad. Har du... <laughs> ja. Nej, jag, jag gillar att kontrollera min puttning med den här. Man ställer upp den första tio minuterna av passet, ser till att puttstarten är bra. Sen är jag inte putt, alltså, man kan ju ha dålig puttstroke, men klara mm. den här. Det kan man ju ha, så ibland måste man faktiskt stå där och ställa in sig själv och putta. Ja. Men den är väldigt bra. Får jag fråga en sak? Om ni, du tävlar, då, gör ni samma. Alltså, då tar du upp den också alltså, med, för att koppla ihop din träning med din förberedelse inför mm. tävling? Eller? Ja, gärna. Eh, så när jag kommer in för tävling så kommer jag en timme och en kvart. Brukar vara. Så första kvarten brukar jag gå till greenen för att börja värma upp, komma in i tänket på golftävling. Så börja, till exempel första 10 minuterna står där med turer, 5 minuter gärna. Mm. Putta, putta och lite längre putta kanske. Sen går till rangen, sen kommer tillbaka till putting mina, mm. Precis innan jag slår ut. Mm. För slagen brukar man ofta ha ganska... När man spelar väldigt mycket golf så kan man ju nästan... Du kan väcka mig sent på natten så ja. kan gå ut och spela golf. Det kan jag tänka mig. Men så Puttningen brukar vara väldigt känsligt. Det är den man tjänar mest slag på som proffs. Men, ja, jag Och 70 uh, Anton, uh, vad har du i bag Du kanske har mer? Vi bara tar var lite varannan här. Ja. Ja, jag har en sån också. Mm. Ja. Uh, men sen så har jag ett långt gult rep som är kanske 12-15 meter. Oj! Ja. Uh, uh, jag har inte den med ut på tävlingen, men jag har den när jag tränar på ranchen. Ja. Uh, oftast när jag värmer upp inför tävling. Uh, och det är som en förlängd siktpinne för mig. Oftast har spelare siktpinnar som man lägger ut för att se att man siktar rätt. Mm. Det här repet sätter jag ner med två peggar. Mm. Så jag får en förlängd siktpinne det är lätt för mig att se om jag kan starta bollen på rätt riktning. Men och Är det i spelriktningen från bollen och framåt eller längs? Eller hur? Nej, det, är, det är parallellt med fötterna. Aha, okay. och så har jag bollen. Den ligger oftast mitt emellan fötterna och bollen. Aha, okay. Och Så sätter jag ut den mot ett, siktar in den mot, mot ett mål ute på ranchen. Och den kan man även använda och böja som en kon. Om man vill träna på lite olika bollstarter. Mm. Men den har jag märkt har varit ett väldigt simpelt men effektivt träningsverktyg. Ja. Mm. Häftigt. Det, ja. Jenny, jag har, du, var, för vi har pra, gjort en sån no här What's in the bag ja, på dig en just. gång i tiden. Men, men det, det jag skulle flika in till lyssnarna här mm. det är just det här med siktet. Att ni hör nu att <laughs> de tränar på siktet så mycket. Ja. Jag tränar fortfarande väldigt många golfare, ja. både mentalt nu men också tekniskt. Ja. Och Siktet är det de är sämst på. Säga. Grundläggande. Grundläggande sikte att verkligen man ska stå parallellt med fötterna i förhållande till, till målet. Mm. Och att Det är så många som missar det. Man kanske tror att man står bra, men sen när man dubbelkollar så gör de inte det. Det var till och med grunden till att jag skrev min bok. Jag fick, jag fick ett, ett mejl från en av mina elever som bor uppe i Umeå. Hon berättade att de hade suttit och ätit middag. Och hälften trodde att det var på det här sättet och hon skickade en bild. Mm. Hälften av middagsgästerna trodde att man ska sikta så här, vilket var då fötterna mot målet. Mm. Hälften tror att man ska sikta med liksom fötterna parallellt, vilket är rätt. Mm. Jag bara, ja det är det som är parallellt. Men då är det alltså så många som tror att det ska vara Mm. Så det är väldigt bra att satsa vinterträningen på siktesträning. Både puttning... Nu, repet här nu då. Ja. Förstår du att han siktar parallellt eller mot? Det lät som att det var mot målet. Kan inte ni komma överens om det här? Hur, hur är ditt rep siktat? Du sa att det var mellan fötterna och klubban. Ja, ja. men om jag har, om jag har bollen här ja. repet här. Här är, här är flaggan. Ja, precis. Så då har jag mitt mål. Ja. Eh, bollen brukar jag ha rätt så nära eh, ja. repet. Just det. Så att då sätter jag upp... Uh, repet här, bollen mm. ligger här. Och kan jag sätta upp klubban parallellt med repet? Det ligger så pass nära ja. så det spelar inte så stor roll. Mm. Sen så sätter jag fötterna parallellt med repet, repet då kommer ja. den ungefär här. Ja, så. Just det. Mm. så det är allt parallellt. Då. Precis. Mm. Är bara, är Speciellt i bollen. Liksom. Där är det ju viktigt. Ja. Ja. Man tänker på det sättet. Of. Annars ja. blir det så lätt skruv. Medvetna skruvar gör man ju såklart annorlunda med ja, siktet och om ja, man har precis. någon kompensation som man behöver ta hand om. Men det är ganska ovanligt hos amatörer. Ja. Framför allt som proffsgolfare. Alltså, vi tränar väldigt mycket. Men när jag är off i min sving ja. eller någonting är off och ja. det går lite till höger. Ibland, eh, man märker ja. det ganska tydligt när man spelar rundor. Det var någon runda. Jag spelade rum, ja. eh, lätt access och missar mm. allting till höger. Mm. Det var liksom om jag hade missat sju greener så var sju av sju till höger. Ja. Eh, och då är det oftast bara uppställningen. Då ja. behöver jag en kompis, en kompis. Det eh, är inte alltid jag med tränare till träningen. Ja. Så säger han, ja, du siktar ju dit också. Ja exakt. Ja. Så det är jättekonstigt att det går dit. Exakt, det är som Jag pratade med Fredrik Wetterstrand om det här mm. när han var med i min podd. Och då sa vi det att det, här är, det finns inte direkt någon forskning till varför det just är så. Men det är någonting med hur vi siktar med ögonen när man står över bollen. Det blir ju svårare att sikta där. Än om vi skulle stå så här Men skulle ha när man skjuter till exempel så är det mycket lättare. Mm. Men här så har vi en tendens att tro att det är rakt. Även men, det är men det är väl på samma sätt ingen människa är symmetrisk Och alltså, om man, oh, jag lockar för det att jag alltid alltid ont i halsen mm. på den sidan och så där. men <laughs> ja. det, det sa någon öronhalsläkare att ja, man är inte lika Nej. inuti och det är väl samma att ställa upp sig att för jag har inte en ens att stå med öppna axlar och stängd ja, stans det. när jag tycker att det är parallellt så det är därför måste jag lägga Ja. För, för att det är min naturliga... Min kropp är nu konstruerad mm. lite snett. <laughs> så men, att du... Och det är så lätt. Jag, Till och med proffsen gör ju det här fel ibland. Ja. Och, inklusive när jag spelade aktivt. Det var alltid så. Att Det var liksom lite till höger, det var då det var, gick dåligt. Mm. Bara för att jag hade missat siktet. Men att man liksom verkligen kommer ihåg att, inte, att liksom träna det först. För att ibland så har jag någon elev som bara... Ja, men hur siktar du nu? Eller, Vart siktar du nu då? Nej, men jag, nu fokuserar jag bara på att slå bollen bra. Ja. Så, så är det så här, det går inte att slå bollen bra. Om du inte siktar bra först. För då är det så lätt att man får en ögla i svingen. Eller man det är väldigt lätt att skapa flera problem utav ett. också, för ja. då Börjar man kompensera så ja. ja, det ja. Men Anton, när du är ute på eh, tävling då, utan repet. Kör du med så här intermediate target eller använder du den här sikt? För, för det blir ju ändå en förlängd... Ja. And, and, hur, hur jobbar du med <coughs> siktet ute på banan? Det blir ju då så att Alltid när jag tar och gör min rutin och tar mitt sikte så tar jag ungefär ett, ett grässtrå, eller en liten, liten markering i, i gräset, ungefär två fot framför bollen. Ja. Och då, från det då, så brukar jag dra, li, dra ögonlinjen då från bollen och upp där. Då kan jag visualisera den här raka linjen ja. ibland. Uh, så det är ett, träningsredskap som är väldigt lätt att ta med ut i visualiseringsprocessen. På banan. Mm. Hur gör du när du siktar på banan? Du är ute på tävling, inga pinnar och ingenting sånt där. Det kan man inte riktigt göra. Nej, det, nej, det, det, det blir ju det också jobbigt som vi sa innan. Mm. Ja, siktpinnar är väldigt bra. Eh, väldigt basic bara. Ta två siktpinnar i bagen. Superbra. Ställer upp eh, för att dock kolla det här själv då. Mm. Det gäller ju också att man siktar upp de här siktpinnarna Perfekt. Ja, för Det är jättejobbigt om man lägger om fel och tränar in och fel. Mm. Mm. Jo, men jag tänker då, då går vi ut på tävling. Mm, ja. och hur siktar du då? Din pre-shot-rutin. Liksom. Hur siktar du? Ah, hela pre-shot? Okej, okay. Ja. Okay. nu var jag med. Ja. Um, ja, men, två träningslag eller tre. Mm. Gå bak. Uh, thinking box, uh, som man brukar kalla det i Vision 54. Ja att Man tänker göra alla beslut bakom bollen, så man tittar på flagg, där är flagg, här är min boll, man också ser, får lite bättre överblick. hur mm. det, uh, och det är här jag gör alla mina beslut, tittar, ja. okej, okay. där är en bunker, bara egentligen väger av alla trubbel och alla möjligheter. Mest möjligheter mm. uh, faktiskt. Så uh, Står där och väljer, dit ska jag sikta, där är mest yta, går fram till bollen, tittar tre, fyra gånger. Um, inte spendera så mycket tid över bollen egentligen. Nej. Mm. Men du har inget intermediate target? Eller något sådär, Nej, utan du har en, specifikt. rak linje på något sätt ja. som jag har valt bakom bollen. Mm. Så, agreen, det är väldigt sällan jag siktar på flagg ja. på banan. Någonting jag lärde mig i college. Jag var väldigt duktig på att missa på den korta sidan. Om flagg står lite kortare, närmare liksom, sidan, ja. sidan, så missar jag oftast på den sidan där det fanns lite green mellan ruffen och flaggan. Okay. Mm. Det är väldigt, statistiskt sett väldigt svårt att göra rädda. Yeah. Min coach sa det att jag måste nog lära mig att träffa mitt på green. Så han en, några runder om året så plockade han bort alla flaggor innan jag spelar hålet. Ja. Mm. Så han gick ju och plockade bort den, så fick jag bara spela hålet mitt på green. Mm. Det var så jag lärde mig att träffa greenerna. <laughs> Mm. Och Där statistiskt sett, spelar man ju också lite bättre. det mm. närmast? Vet du vad det är? Närmast, jag, jag spelade en bana i Kanada som inte var, den, som ju inte var cabot, utan en annan bana. Och, det var det ett hål flaggan flaggan som kul. Det var där vi satte den närmaste ja, bollen. Vi råkade flaggan stå där. Det är lite ironiskt. <fört> uh, okay. eh, vad har ni... Toutern är en sak, då, men när ni tränar, vad är favoritgrejerna? Favoritövningar? Favorit. Vad är, är roligast att träna på? Oj, du. Alltså jag tycker det många gånger är roligt att, att simulera barnspel eh, som träning. Mm. Eh, jag har en, en övning som jag brukar göra. Det är en närspelsövning. Jag tar 18 hål runt green. Ja. 18 olika lägen. Och det är oftast då sex lätta, sex medel och sex svåra. Eh, och då gör jag min fulla rutin. Mm. Slår in slaget, går och hämtar putten. Jag brukar oftast ta lite tid på mig bara för att simulera det som man gör på en golfbana. Mm. Spendera den här lite längre tiden mellan slagen för att det påverkar också väldigt mycket. Mm. Uh, så jag vet att en gång gjorde, gjorde jag den här övningen och var inne i zonen verkligen. Och alltså, titta, så tittade jag hade jag gjort den här övningen i tre timmar. <laughs> var bara 18 dagar. <laughs> ja. mm, men jag hade fått ut väldigt, väldigt mycket av det. För att mm. det var så mycket mer än bara förberedelserna för slag, utan det var här mittemellan slagen och försöka hålla uppe fokuset på rätt saker. Mm. Så den, den brukar jag göra väldigt, väldigt ofta. Mm. Det är en kul övning. Mm. För mm. Där kan man också tävla mot sig själv hela tiden. Du, har en, du kanske går plus fem, plus sex på 18 hål. U upp och i par då? Upp och i ja. Par då. ja. ja. Mm. Så svårt att börja det då, man måste sänka. Ja, ja, mm. precis. Ja. Men då, då har man ju de lättare slagen till det. Ja, ja, precis. Ja, just det. Mm. Så, nej, det är en jättekul övning. Gillar, gillar du också så här spelsimulerande, eller hur? Mm, Ja, Om jag ska träna teknik då, då så börjar jag Jag har min filosofi att man alltid ska vara bra på alla grundslag. De lättaste lättaste slagen måste man kunna. Som mm. går för det. Så, tänk en chip relativt nära green. Man har mycket eh, green att jobba med. Mm. De ska... Om man spelar väldigt mycket golf så ska de ligga där i flagg. För att om man är dålig på att slå sina järnklubbor så kan man också välja dit man vill missa ja. så att man alltid har lätta chippar. Ja. Ehm, ja. Men så jag, när jag känner mig lite off för min teknik så står jag bara och tränar till exempel om jag har dålig dåliga hjärn, järnklubbor. Börjar med järn Står där och tränar järn mm. i två timmar om det är så. För att, när, man, när jag då börjar slå järn bättre så kan jag väl gå upp till järn Sen eventuellt så kommer man till järnförband. Ja. Kanske inte så mycket drives då. Men lite samma Klockan sak. Är, men... är rätt mycket då alltså med <laughs> två timmar först. <laughs> jag skulle starta igång pre-season då. Jag tog lite ledigt under vintern. Ja. Januari, februari var jag lite ledig. Sen kom jag in då. Jag stod där och tränade. Hade liksom en helg hade jag dedikerat till att träna min golf. Eh, första dagen var järniga. Det var inte mycket mer än det. Eh, och sen så liksom kom jag, in, så att jag kom in till lite högre klubbar. Sen Två veckor senare kom driven fram. <laughs> <Ja>. <laughs> Men det gäller samma sak med chippning och puttning. Eh, Basicslag först. Mm. Lätt. Så att jag alltid kan göra de lätta sakerna. För Då kan man alltid välja att ta ett lättare slag. Mm. Mm. Ah, Okej, okay. intressant. Mm. Det kändes som att jag avbröt dig när jag äh, frågade som om du skulle fylla på någonting med din spelövning. Jag tror att skulle säga att det är någonting som, som alla kan göra eh, som kan vara rätt så kul för, för de flesta också. För det mm. kan man göra runt en putting mm. och runt en chippingdegrin. Ja. Utmana någon. Ja. Mm. Precis. Det är cool. kul. Ofta så, så alltså amatörgolfare liksom, som spelar på helger eller efter, efter jobbet, mm. många gånger så spelar de själva kanske. Mm. Och vill man förgylla tillvaron lite grann och, och hitta en liten utmaning så är det någonting man kan göra rätt så lätt. Och hålla koll på sin score, då kan man se en progression också rätt så lätt. Mm. Så att, ja. ja precis, det är ju bra. Och det är samma med så här 21 och, och det här åttabollstestet. Sånt, alltså sånt som du också kan skriva. Vet sen mm. hur mycket du har i, eh, i score kring det. Närspelsövningar Jenny? Ja. Ja, oh, gud, det finns jättemycket Men, olika. Men, eh, hur, hur, hur gillar du... För ändå, ändå vi är ju lite inne på att mekaniken ska sitta först. Ja, exakt. Det Och Anton det är pratar lite spel. Ja. Vad föredrar du om du har elever som vill... <laughs> Men det första är ju att lägga ner mer träning på just det här. <laughs> för att det, det, är liksom, det, är, det är att ta sig dit och liksom ja. inte bara vara på ranchen. För att de flesta, tror jag nog, lägger ner mest träning på de långa slagen. Mm och minst träning och då är det klart, då är det svårt att bli bättre. Man blir bra på det man tränar på. Ja. Så jag tror det här med grundträningen i eh, korta inspel är ju bara klockrent. Liksom. Att varje gång man är på banan, oavsett om man, bara ska, spe om man ska spela eller uh, om man ska träna, att man alltid lägger ner lite tid ja. på närspelet ja. och med sina egna bollar, inte för många bollar. Man kanske har tre bollar från olika lägen. Sen finns det ju massa övningar man kan välja mellan, men just bara göra det ja. och sen avsluta med lite puttning. Och... Så att bara man gör det. För det är lite det här med när, man, som när du kom till USA. Att du fick lägga ner mer, du tränade ju mer. Eller hur? Det var ju mängdträningen. Som ju, så bara den här mängden och att fördela den så att det blir kvalitetsträning. Det är liksom, då behöver man inte vara där så länge kanske i och för sig. Men att man också skiftar så att det blir mer. Just det. Och någonting jag lärde mig i ja, mina senare år att det handlar inte om att slå det perfekta slaget Nej. alltid. Så nu när jag spelar golf så är det kanske det inte är helt fantastiskt slag hela tiden. Mm. Många är. Mm. Men när det inte är ett helt fantastiskt slag så är det väl ganska bra. Mm. Och är det så att det hamnar i bunkern då, då är helt okay, det helt okej. Men mitt sämsta slag ligger inte out of bounds. Greenområdena brukar ha en greenområde, bunker, och ligger man utanför bunken, då har man lite... Det är, ganska det är för svårt. stor miss. Ja, <laughs> ja, precis, ja. Ja. Så mina missar är aldrig utanför. Nej. Det som är själva greenen? Det låter lyxigt. Ja. Men du, en, en samhällsfråga, du, du är alltid på den där va? Ja. De, där, den de där är, jag inte vad de är till för. Svåraste. Ja. Svåraste, ja. Längs, alltså när det är mest... Jag gillar verkligen hur du säger att man tränar det lätta först. Ja. Och då att lägga insiktet där också. För det är ju lika ja. känsligt, om man säger på färskvara, då. både på närspel och puttning så som det är i det långa slaget. Och det tror jag många kan missa där. Mm. Att man kanske står stängt. eller ja, ja, framförallt stängt då. framförallt ja. Så det gör, då blir det ju väldigt svårt. Mm. Händerna börjar istället jobba. Ja. Och sen, för... och sen kan man också, som jag tänker mig att alla slag ska vara nästan lika bra då, så istället för att slå tio perfekta ja, slag så kan man känna ja. att nu har jag faktiskt stått här i mm. 20 minuter och slagit ganska många väldigt Bra slag. Inga mm. perfekta kanske, men mm. kanske man får få med det. Då. Mm. Som Annika när hon spelar. Om hon spelar med dråden den dagen, så spelar hon ju med dråden den dagen. Jag mm. tycker det är helt fantastiskt. Mm. Här. Det är härligt att höra. Mm. Ja. Innan vi avslutar den här, har ni, har ni någon sån här turgrej om något som ni måste. En, jag måste ha en, en grön markeringsknapp eller något sånt där. Har, har är ni vid <laughs> jag, har en, eh, jag brukar spela med, med mynt från Thailand. Ja. Jag hade en jättebra träningsresa i Thailand ett år ja. och tog med mig väldigt mycket positivt därifrån. Sedan dess så har jag börjat spela med, med dem. Så om det, så det är myntet är borta? Ja, då är det... Mm. Jag var faktiskt, det var rätt kul. Jag var faktiskt ute och spelade för inte så länge sedan. Och man blev li, nästan lite religiös, för jag, jag, slog, jag hade slagit ett riktigt dåligt slag. Och så var jag på väg fram till bollen och sen så på tio lite längre fram så sprang jag på ett sånt här Thailandsmynt oh, och då tänkte jag, fan, det där måste vara det är ju meningen ja, oh. ja det oh. är ju meningen. Så då fick oh. jag verkligen sån här påminnelse om att nej, ah. nu behåller vi attityden och fortsätter ah. hela vägen. Ah. Ja. Mm. härligt. Mm. Ja. Han var lite mindful där, Jenny, exactly. eller hur? Precis. <laughs> Universum <laughs> <Som han, han laughs> kom in och, liksom, <laughs> och hjälpte till. My, har, har du någon tur vid skepplighetsgrejen? Nej, inte, inte jättemycket. Jag Sjönt, har en liten... Skönt liv du har, alltså. Ja. Ja. <laughs> jag, har en, jag har en svensk markeringsnapp som man sätter så här på... Äh, det är en Sverigeflagga. Ja. Jag fick den... Ja. Keps eller visor? Viser? Det är snyggt. Weis, weis? Inte när det ah, regnar? Weiser. När det regnar känns det som att det regnar in. Ja, men det förstår jag. Det, <laughs> ja, det, <blåser> det också. <laughs> liksom. ja, men du gillar viser en... också? Ja, vi för att, det vi här pratade vi om för flera år sedan i Tea ja, Och min viser-resa börjar liksom... Det är det som gäller tror jag nu. Men när kommer glasögonen? Ja, de kommer också. Jag, jag behöver ju dem, jag ser ju inte bollen längre. Vi ska eh, ta en grej som är eh, ett litet projekt vi har kört, Sveriges mest underskattade. Det här har du gjort Jenny, mm. eh, och då tar vi barn som inte är alltid är topprankade så vi behöver inte höra att Falsterbo och Kristianstad Östra två av mina favoriter är, är bäst mm. i Sverige, för det, det vet vi redan. Utan eh, vi ska ta sådana här små pärlor. Eh, och Salem, din gamla klubb, är ju med på listan. så då känns det ju det är väldigt nöjda. Det var bygden du bidrog med, va? Ja, precis. Så precis. bygden och, och Torekov. bygden heter ju numera Siktuna Golfklubb, så jag är från Sigtuna. Mm. Ja. Mm. Just det. Men ja, jag nej, tänker men... så här. Vi har till exempel Anton. Har du någon läcker liksom Torby nämnde du ju till exempel. Torby, någon ja, annan ja. Ju juvel som du vill lyfta fram? Ja, nu när vi går mot lite mörkare och kallare tider så skulle jag vilja lyfta fram att vad jag tycker är Sveriges bästa vinterbana. Ja. Och det är Vårgårda, som ligger utanför Göteborg, mot Alingsås. Mm. Okay. Det är en bana som ligger på en djup sandbank. Mm. Jag var där mitt i vintern flera gånger förra året, när det inte låg snö på marken. Och torra, stenhårda färger och griner. Underbart tips! Ja. ja, det var fantastiskt kul. Just när man har nött mycket på ranchen och man har varit hemma kanske. och få komma ut och spela på bra griner mitt i vintern. Ja. Mm. Alltså det, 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 där är, det här är be, tyvärr Janne, men det här är det bästa hittills. För, <laughs> för att just det, det finns inget som de här gillar så mycket som att oh, kan kan spela golf och det är lite ja, bra exakt, på vintern. Ja, det är superbra. underskattat. Vårgårda alltså. Golfklubb. Mm. Väldigt bra tips. Mm. Nu är pressen hög här. <laughs> Nej, men Jag har tänkt, du är ju från Göteborgsområdet, men jag... Eh, Hovås? Göteborg. Gamla eh, klassiska Hov ja. hovås, ja. Den är väldigt trevlig. Ja. Mm. När man kommer ner till vattnet där och bara tittar. Jag kommer ihåg, jag spelade tävling i Hovås Open där för några 4-5 år sedan. Ja, mm. ja den här bilden att man spelar ner, slår en drive, kommer dit och så ser man vattnet. Mm. Ja. Hur viktigt är det med natur, tycker ni, som är från vackra barn och ölepser ja. allihop? Men... Ja. Kvaliteten är viktigare, tycker jag. Ja. Kvaliteten på en bana sätter ju en väldigt bra standard. Sen mm. om det finns fin natur, absolut. Men Jag tycker kvaliteten... det underlättar väldigt mycket mm. om man har saker att titta på mm. under rundans gång. Det underlättar de processerna, vad man gör eller hur man mm. har sin tillvaro. Då kan man koppla mm. av på ett helt annat sätt. Mm. Mm. Jag som inte är tävlingsgolfare kan ju längre, men jag kan ju tycka att det är super mysigt. eller börjat se den sidan. Och det är ju sånt här, var mycket tävlingar på klassiska Romelåsen som också skulle kunna vara med på den här banan. väldigt vacker. Jag såg ju inte de utsikterna när man spelar tävling där. Nej, För, det men det ser jag nu. Mm. Så det är ett bra tecken, My? Det. Det jag, jag tänker på bunkrar. Att bunkrarna ska se fräscha ut, fräscha kanter. Ja. Gärna inte jättetjock som man nästan bara gråter när man kommer därifrån. Nej, ja, okay. Du gillar när du får det här, Fum, ja. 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 ja, lite spinn på bollen. Ja. Ja. Äh, så, så jag, så djup, jag helst du vill inte hacka igenom mina bunkerslag. Vad roligt, eh, kära vänner. Eh, rätt, alltså mycket bra information det här avsnittet. Verkligen. Eh, eller hur, Jenny? Alltså, man, blev ju, man blev ju tio slag bättre som golfare ah, av det här exakt. avsnittet. Om man bara tränar lite mer som, som ni har sagt, ni kloka människor. Tränar sikte. Eh, tränar ah, sikte, exakt. Och tränar närspel. Ja. Och, var och, enkla och var glad. Slag. Och var, ja, var mycket. <laughs> My och Anton och Jenny, stort tack för att ni kom. Tack själv. Stort Jättekul. tack för att ni tittar. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej, hej. Programmet presenteras av den nya Rogue roaddrivern från Callaway.